Godmorgon allihopa. Idag är det onsdag den 15 december. Sorry, den här kommer komma typ säkert nästan nästa år. Alltså, I don't know. Men vi har skola nu, i alla fall. Ja, alltså för det händer så mycket nu i december så att därför har det blivit mycket vlogga nu. Ja, jag har haft Lucia också. Jag ångrar att jag inte filmade för det var typ min sista Lucia. Jag menar, vi är musikskola med musiklinje och allt. Så att jag tror inte det kan bli så mycket bättre. Men yes, nu idag så har vi klassinnebandy och imorgon så har vi sån här klassinnebandy med tema. Så att vår klass ska ha hockeytema, eller hockeyguy-tema. Alla ska vara utklädda till det. Liksom klass 3A har dalmatiner, vår, alltså 3B, har hockey 3D. Alkis-tema är liksom dagen efter. Men nu tänker jag att jag förvandlar mig till en hockeyspelare här. Därför har jag på det här för att jag vill inte tisa med min utklädning nu. Nog för att det kommer på bara någon sekund här, men alltså jag är så nöjd över min outfit. Klockan är 9 så jag har vanlig skoldag också. Så att ja, men första matchen är vid 11. Så jag hinner ha en lektion. Så yes, men nu byter vi om. Okej, så där ja. Now, kläderna är på. Så yes, vi har på ett par sådana hockeyshorts med skydd och sånt i. Så TB, jag hade senare sådana här på i typ lågstadiet. Så yes, alltså, och throwback to the time när man hade skolringbandy. Alltså det var så kul, oh my god. Alltså i femman och sexan. Favorite time of my life. Nej. Det var riktigt skitkul. Alltså då hade jag liksom hela utrustningen och allting också. Ja. Okej, okay, men yes, jag har en sportig skjorta som är brorsans, han spelar där. Och sen så har jag såna här hockeystrumpor. Under har jag bara mina vanliga byxor. Och så har jag manband så här. Yeah. Men nu funderar jag att jag ska göra en blå tira. Men alltså jag vet inte riktigt vilka färger. Hoppas jag kommer ihåg att jag har använt den här tira. Annars kommer det ju vara bad. Oj nej, det var ju helt svart här. Hoppsi, lopsi, popsi. Men det ser faktiskt ut som att jag har fått på smällen. Det ser ju på riktigt ut. Speciellt nu när jag också just har vaknat. Så mina ögon är alltid lite uppsvällda. Oj, alltså jag ser ju nästan döende ut nu. Hopps, kanske inte så bra. Alltså vi får se hur det här blir. Jag ser ut som en zombie. Alltså jag känner mig så som en zombie nu. Och så försöker jag göra det rött och sådär så att det ser mer ut. Och sen typ lite här för att typ att det är sprucken läpp och skit. Men alltså det ser bara mer och mer ut som att jag är en zombie. Ja. Det var ju synd. Och ja. Det får nu vara så i alla fall. Nu måste jag verkligen få det i alla fall. Så att, oj vits, jag börjar om 10 min. Oh my god. Okej, jag måste få nu. Ni får se sen någon gång min hela utstyrsel. Okej, så där hörni. Det här är då hela outfiten. Vi har en finlandsflagga med 4 stycken hockeyspelares autograf. Vi har en hockeymajla, en hockeyhjälm, snus. För att alla typ hockeyspelare snusar. Ja, det behöver ju inte vara, men ganska många gör det. Så vi kommer överens att vi ska ha, alla ska typ försöka ta med en sån. Så det blir en grej. Så yes, men jag är verkligen nöjd med min outfit. Jag hoppas manbanden syns, det kan hända att den inte gör. Vi får se om man spelar med den här. Alltså det här förstör ju bara för en själv. Och är jobbigt, så att jag kommer nog inte ha allt när vi spelar, men yeah. Okej, nu ser det helt crazy ut med det här. Men ja, klockan är 9:50 nu. Pappa hade elbilsnyckeln. Han var vid jobbet med lilla bilen. Så att vi har liksom ingen bil jag kunde ta. Så att jag väntar på att pappa kom hem, men alltså, det tog typ bara en kvart. Så det var fast ändå. Så att jag är inte som, jag är en halvtimme sen nu just, jag är inte ens där. Men jag trodde att jag liksom inte skulle hinna till matchen. Så att, och den är 11, eller 10 före 11. Så att det är huvudsaken att jag hinner till det. Vad fina vi är här! Making a burger!
Nu är klockan 17:22 och jag är hemma. Det var en lång dag, men ni fick se. Vi är ändå en del. Vi har haft två matcher idag i min klass. 3B då. Första matchen så vann vi 8-1 mot, var det 2E troligtvis. Alltså jag kommer inte ihåg vilka klasser det är. Och sen så andra matchen så vann vi typ, alltså vi tror 4-0. Jag såg inte vad det ställningen blev, så I don't really know, men jag frågade andra och det var troligtvis 4-0 mot, kan det ha varit 2C? De som hade bachelorette-kläder. Så yes, så det har gått riktigt bra idag. Egentligen så var min sista match klockan, eller 10 minuter före 2. Men jag väntar nu och kollar på alla matcher och jag slutar 1 idag. Så att, men jag kom hem liksom nu då 16:30. Men ja, jag tänkte att varför inte vara kvar där nu en stund. Det är som, vi har typ inte i gymnasiet fått göra någonting. Så det är typ enda gemenskapen vi har haft och sådär. Så jag bara, okej, men vi stannar. Det är ändå bara 2 dagar. Men så imorgon blir det 2 matcher till. Det är 8:50 har vi vår första och andra typ 10:50. Och sen blir det semifinal, kvartsfinal och final. Och sen den som vinner får lärar, eller har en match mot lärarna också. Så att den som vinner har väldigt många matcher imorgon och väldigt jobbigt. Ja, samtidigt som jag vill att vi kommer till final vill jag inte, för att vi kommer inte orka. Och sen så ska 3 av våra flickor, alltså typ på slalomresa imorgon. Så att ingen av dem kommer. Så det är liksom 3 flickor kvar då. Och vi har som sådär 5 spelare på plan och det måste alltid vara 2 flickor. Så det blir ju jobbigt när vi inte har någon bytespelare. Det var ganska skönt idag då vi ändå hade ganska många. Men jag har haft psykologi och filosofi idag också. Just this.
Vi fick inte vara med för den här resan. Vi skulle vara ut med årets Abbey. Ja, okej, okay, sådär. Nu är det några dagar efter. Men jag har jättedålig som så här. Alltså jag typ talar inte någonting. Det blev inte så mycket sånt filmas eftersom att ja, det var folk överallt hela tiden. Och det är sen blixten som låter ifall ni undrar. Men yes, så först så körde vi 8:50 matchen och då var det mot 3D. Synd så förlorade vi den matchen. Vi förlorade 2-1. Det var synd, det var ett sån här säkert mål. Egentligen vi var jättelika. Jag kommer inte med några ursäkter. Alltså nej. Men det var faktiskt en lika match. Just den matchen. Sen vet jag inte hur lika våra lag var, men den matchen så var ganska lika. Och sen hade vi en match mot 1E. Och de vann vi, no idea, men vi vann det. Och jag tror vi fick ganska många mål. Och sen så blev det då att vi blev andra i vår grupp. Så blev det slutspelen. Då blev vi som det bästa laget som blev placerad tvåa i sin grupp mot det näst bästa. Jag tror det var så. Så det var då vi mot, det var någon tvåa. Så shit, jag kommer inte ihåg, men de hade typ Adidas kläder. De var typ en rysk förort. Hade som typ tema. Så det blev som en landslagsmatch. Eller mellan Finland och Ryssland. Ja, alltså vi sa nu det bara. Men för att de själva hade ju sagt att det var en rysk förort. Vi hade Finlands flagga med. Och vi hade alla typ nästan Vasasport. Sådana tröjor. Alltså det var alla förutom en. Så att ja, vi var typ alltså Vasasport. Så den så vann vi. Sen så blev det kvartsfinal. Eller det semifinal, I don't know. Det var liksom fyra lag kvar som skulle spela om final eller bronsmatch. Men så den förlorade vi tyvärr. Så that's very sad mot typ Metallica. Det hade de som tema, alltså jag kommer inte ihåg. Det var en etta i alla fall. Var det kanske ett A. Och sen så direkt efter så var det bronsmatch. Och det henne vi spelade mot har liksom fått ha en liten paus då. Medan vi var helt slut från förra matchen. Alltså vi hade ju kört vårt allra bästa för att försöka komma till final. Så att de hade ju lite försprång då. Att vi var redan helt slut. Så att ja, gissa vad det blev i bronsmatchen då. Ja, vi förlorade. Men de var ju jätteduktiga också. Så att fastän vi inte skulle spela en match precis innan så. Alltså de var skitduktiga. Men det var bara synd att vi fick inte en riktigt ärlig chans när vi var helt döda i kroppen redan innan matchen började. Så att yes, men den förlorade vi. Men alltså det var typ massa fighting bara. Alltså till slut, alltså det ena blev jag så störd på för att jag skulle gå och teka. Och sen så kollade han liksom så här. Skrattade åt mig för att jag var en flicka. Som liksom teka. Så jag blev riktigt irriterad på det där. För att alltså, vad fan är hon? Så att jag bestämde mig att jag ska lite mucka med han. Eller jag ska köra liksom axel mot axel. Men alltså jag kommer som kör. För att jag vill typ mucka på han. Och till slut så lyckades jag med det. Alltså sista minuten jag bara hej, kan jag få komma in snabbt? Så får jag in och gjorde mitt mål att mucka med han den här. Och sen så kommer liksom Harald direkt efter och muckar han också så han flyger över sargen. Så att ja, nej men det var, alltså det gick riktigt bra för att jag tror nog inte att han trodde att jag skulle göra det. Jag menar, jag är ju flicka och obviously så trodde inte han att jag kan göra någonting. Så att det var skitkul att bevisa eller göra någonting. Ja, alla märkte ju det liksom. Det var precis också framför scenen där var alla typ satt. Så att det var riktigt kul att alla såg ju att jag försöker verkligen håll på som sådär. Men inte var det ju fult jag gjorde. Utan jag gjorde nog axel mot axel. Men han var nog inte bara beredd på det. Så yes. Men så det var nu det. Sen var det finalen. 3D mot 1A. Och 3D vann. Och de vann också årets tema. Så att de vann liksom båda sakerna man kunde vinna. Så det var helt sjukt. Men de hade ju jättebra. De hade så här dagen efter tema. Så att det var riktigt nice. Det var riktigt bra påhittat. Och deras catwalk. Alltså synd att man inte kunde ta den från typ där var jag stod. För att ja, jag hade en tvåa. Saga så filma. Så det var jättesnällt att hon kunde göra det. Men jag ångrar att jag inte hade minne i telefon. Så att jag skulle kunna filma från min plats med telen. För att det såg så bra ut när de sprang runt och spydde genan deras hinkar och shit. Så att ja, det var riktigt bra. Ja, det var finalen. Och sen så blev det lärarmatchen som vanligt. Lite fusk att
de som vann har ju precis spelat final och sen ska lärarna som har bara chilla båda dagarna spela mot någon som har spelat typ, alltså vad är det, 6-7 matcher. Men det var nog ganska jämnt, men lärarna vann. De var nog alltså riktigt duktiga lärarna, alltså sjukt imponerade ändå. Och sen fick vi en överraskningsgäst. Då kommer Abi 2021 in och utmanar oss i en match. Alltså sjukt kul att de kommer, för att förra året så kunde inte vi ha någon sån här innebandy turnering eftersom att det var som corona. Så att det var shit kul att de kom. Och vi vann mot dem. Alltså på straffar blev det då, men alltså det var sjukt kul. Fast matchen skulle ha fortfarande längre. Vi var så många som ville spela så att man hann typ inte spela någonting. Men det var faktiskt riktigt kul idé, så hoppeligen så fortsätter det. Så att vi nästa år kan komma dit och spela mot 04-orna blir det. Så att det var very nice. Och sen blev det typ helt kaos i slutet. Alltså shit. Alltså en blev strypt, men det behöver jag inte berätta om. Men alltså det ballade ur där ett tag. Och alltså jag fick en sån här innebandyboll. Alltså någon sköt från mitten av plan och jag satt i liksom publiken. Så alltså det är hela det här området är helt. Och sen så mina fingrar, alltså ser ni här, alltså det här är inte alls så mycket, men det, alltså det ser värre ut än liksom vad det är. Men jag gled liksom längs med marken. Alltså jag har typ glidit och far in i sargen några gånger. Och sen så typ hade jag fightit där med en kille. Men alltså det har varit en riktigt kul innebandy turnering. Alltså det här är typ en av de enda gemenskaperna vi har haft nu under vår gymnasietid när corona har varit. Så det var jättekul att vi kunde ha det. Ja, alltså det var bara jättekul faktiskt. Alla glömde liksom bort corona där ett tag. Så att, yes. Men det här var helt enkelt den här vloggen. Jag är jätteglad att jag vloggar. Jag tänkte först inte göra det. För jag bara, jag kommer inte få något material. Men alltså, det har blivit ändå ganska mycket filmat där. Jag brukar inte våga filma som så här typ i skolan. Så att, yes. Men glöm inte att följa mig på Instagram. Och glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så hoppas jag att vi syns i min nästa video. Hej då!